Everyone's got that one boyfriend. I and the sisters. I don't have any kids. Kids? Leave. Och ingen är äldre än 17. Himlet, okej. Okay. Om du skulle gilla videon, ge den en like. Följ med på kanalen om du gör det. Följ med på Instagram för att bli glad. Och så vidare, och så vidare. Okej, okay. Låt oss börja. Titta! I'm kind of into like government secrets. But you know, you know. Titta, du ser ju. Det är barn. Det är fucking barn. Det här är en av de boyfriends. Det är barn. So here's a dad. But I'm pretty abused, I'll have to wait later. I'm Allie, I'm 16, these are my sisters. Vad fan är en Beatle igen för någonting? It's a play of words, det förstår jag, men jag förstår lite riktigt. Är jag dum? Fattar jag inte, jag vet inte. I'm Ashley, I'm 12. I'm Lisa, I'm 11. Hon är på 11, hon ska då välja. My dream day is smart. My dream day is smart? Ja, men det är bra, det är nog bra. That they could keep up with me because I really love challenging myself, especially educationally. I was not small, but y'all is small. Basically, that was I am. I would like someone who's tall, at least as tall as me. I'm 5'5", so it just... Yeah, det är den här jävla killen måste vara lunga. Varför det? Kan vi släppa det? Det är 20-20. Det är dags att let it go, känner jag. Even if they're like 1 inch tall, I'm not that picky. I'm not that picky, but it was anyway. I'm really into arts and like creative stuff. So, if they're into, like, photography, like... Jag lade ju vad många klarar, det var caring, smart, lång, gilla konst och gilla photography. Med tanke på det lilla preview vi fick av The Boys. Here's a dad. Det var tufft. Family-oriented is a must. Hon är 16 fucking år gammal. Det behöver inte vara family-oriented yet. Halleluja! Gömma mig i mitt hus och skrämma folk. Absolut, Aiden. Absolut. Jag får inte alls att framstå som en fucking seriemördare, men absolut. Så, hur tycker ni att det här är kul? Det är inte kul, det är kul. Men okej. JJ, okej. JJ, not even in death will you part. Vad är det för dig, Kristen? Jag jobbar på gravningsbyrån och bär kistor. I'm Jackson. Alltså Jackson, det såg som en tål. Det ser så mörkigt ut. Jävla nålar. En sak. Ja, jag minnar läxor. Är det dum i huvudet? Säg något som har din personlighet att göra, för fan. Smörker de här och bara, oh my lord. Du är en råvård, idiot. Hi, I'm Nicholas, I'm 18 and I'm definitely afraid of toes. They're just like, why? Nicholas, I'm 18 and I'm afraid of toes. I'm like, why? Oh, random. Kill me random. I'm a killer. Random killer. It's been all for the camera. Hi, my name is Nikki. I'm 16 years old. And I wrote letters to Queen of England and she wrote me back twice. I believe those are Elvis, yeah. I'm like the Elvis. Ouch, dude. I wrote letters to Queen Elizabeth and she wrote me back. Nah, my boy. Sorry to break your bubble. But no, I'm going to pay off and he wrote me back. Det sitter någon stackare som får alla de här breven som svarar på dem och ser på någon fucking Queen Elizabeth stämpel på dem som skickar dem tillbaka. Hon har nog inte svarat där. Merry Christmas to her. Congratulating on the wedding of Duchess of Suffolk. Alltså, varför gör det? Det säger dock mycket mer på scenen att du skickar brev till Queen Elizabeth när du är 16 år gammal. What the fuck? I almost got burned to death with using playing my hand sanitizer and definitely free my friends. Det här är alltså de hon har att välja på. Vem hoppas vi på? Allihopa är ungefär lika roliga som en potatis. Så det är ju ganska, det är ju inte mycket, det finns inte mycket att välja på. Ja, inte du, inte Elvis. Han kom
fortfarande mycket. Eller jag återkommer till han här precis, precis. Men det är han som är minst typ. Han ser nästan likadan ut som han som var med i förra avsnittet som vi tittar på. Han ser ju ganska snäll ut, agent. Ja, inte du. Du är för fan, du är ett barn. Du ska inte vara med här. Han har också mjukisbyxor. Det kan inte fucking ha mjukisbyxor på om man ska vara med i sånt här program. What is your ideal first date? My ideal first date is definitely taking someone to an arcade. I think like the best way to bond with someone and get to know someone. Det är inte okej, Svander. En arcade. Man gillar på det. Det är en aktivitet. Kör på det. Ganska bra. You move on. So my ideal first date would be taking them to like a movie. And the movie. Get for me. Then get some ice cream to make her laugh and have fun. I'll probably take a girl to like McDonald's or Wendy's because nice.